Får jag sitta på här? Ahoj! Ahoj! Ahoj, det är Jasper. Så. Och det från havet kommer till dig. Ahoj, det är Jasper. Vad som händer här för Emma och mig? Det är jag! Vi bussar på hejden och sopar in. Rätt med en flaska på din pjolvin. Jasper. Jasper, din vin. Förbjuder. Och poj från den andra sidan av världen. Idag skickar jag med en skylt. Det finns gott om dem överallt här och alla måste rätta sig efter dem. Dagen började jättebra. Emma och jag träffades redan på morgonen för att leka. Och vi hade massor med kul saker att göra. Först skulle vi bolla, sen gå till lekparken och sen äta glass och så fiska och sen... Gräsmattan. Säger vem? Den där skylten. Nej. Det som syns på skylten med ett rött streck över är förbjudet. Ja. Vi får väl gå och bolla någon annanstans. 9 och 10. Nu är det din tur. Och 1 och 2 och 3. Åh nej, vad är det här för väsen? Har ni inte sett skylten? Typiskt. Vilken tur att det inte är några skyltar här. Titta Emma, vad långt jag kan kasta med linan. Woho! Nej, en skylt till. Tillåtet att sätta så här? Fråga mig. Ingenting är tillåtet utom att sätta upp skyltar. Det är visst inte våran dag idag, Jasper. Jasper? Bra va? Jag gjorde en liten skylt till bara. Smarta Jasper. Men var ska vi leka någonstans då? Just det. Bollspel på ett ben, så blir det bollspel på ett ben. Begrips? Sen dess har jag inte ändrat några fler skyltar. Ni förstår, de är väldigt viktiga här. Utan de vet folk varken ut eller in. Skönt att vi inte behöver några vid Sydpolen. För vi vet ju hur man uppför sig.
Jag hoppas att ni har det bra i kylan. En vacker dag kommer jag hem igen, men inte förrän jag sett allting. Och det kan ta ett tag. Och ha i er egen Jasper.